Ja, kära vänner. Det är den första måndagen i oktober. En röd oktober. I allt från siffror på jordens börser till historiens vingslag. Oktoberrevolutionen i Ryssland. Allting går igen i tidens grums och mögel. Stiger fram en skrämmande fantom. Ja, även Grekland hade sina vandrarfögeln fostrade i Sparta och i Rom. Vi skriver den 3 oktober 2022 och tror eller ej, det är början på en ny vecka som kommer att bli mer dramatisk än den föregående veckan. Verkligen häpnadsväckande. Ja, vad ska det bli av allt det här? Det kan man verkligen fråga sig. Hur som helst i sådana här sammanhang med de här nya veckorna som hela tiden kommer tillbaka. Ja, det är dags. Det är dags för ett måndagsmys. Ja, intressant. Så. Trevligt. Det är trevligt. Faktiskt, inte alla tycker det är lika trevligt. Så är det också. En del tycker att det är rent av otrevligt. Kan jag inte förstå. Borde man ha tänkt på lite tidigare kanske. Kan det vara så alltså? Tur, det är en omständighet det kommer till förberedelse. Geofencing är en metod som kan användas när man vill reda på saker. Som till exempel hur olika parter agerar, eller kanske snarare reagerar på oväntade, oförberedda händelser. Man vet ju inte. Saker kan ju ha varit under uppsikt lång tid. Och det går ut på att dokumentera, säkerställa bevisning och så vidare. Så kan det vara. Ja, och i USA så händer en massa saker. Det verkar som att det allt mer går att koppla till vad som sker i Europa i allmänhet och kanske rent av till Skandinavien i synnerhet. Lite så, va? Ja, det är ju som det är. Och vi kan väl börja lite hemma vid så här. För hemtrevnadens skull. Och hur har det egentligen gått med de här grejerna med regeringsbilden? Har det gått bra? Är den färdiga? Ja, det var ju det där med 2 veckorna och så vidare. Förlåt, ja just det. Någon vecka till behöver han på sig. Han. Kristersson, ja. Och nu dyker upp en massa saker. Det är väldigt demokratiska saker naturligtvis. Det visar sig att i valet har Sverigedemokraterna haft en gemensam rikslista för sina kandidater till riksdagen. Så det här betyder att stockholmare numera är representant för Västernorrland enligt statsvetaren Niklas Bolin. Är det ett sätt för partiet att kontrollera vilka som blir valda och var? Stockholmarna och Sverigedemokraten David Lång är ny riksdagsledamot för Västernorrland. Förra perioden 2018-20 representerade Örebro län. Verkar inte det där lite förargligt snudd på? Det där kan inte vara så... Är det meningen att det ska vara på så vis? Den lokala förankringen, är inte det här liksom någon lite grann av en toppstyrningsmetod på något vis? Ja, det känns inte fullkomligt demokratiskt, det gör det ju inte. Nej. Men å andra sidan tycker ju den här
nya ordförande för utrikesutskottet, en sverigedemokrat. Han hyllar Joe Biden. Han är inte säker på att det är det bästa just nu alltså. Han är som vi brukar säga, han ligger inte i vinnarhålet. Han föredrar väl andra sorts håll där alltså. Underlivsporslinet, ja, jag vet inte. Mycket märkligt i alla fall. Jaha. Och samtidigt har Sven-Olof Sällström från Ånge suttit i riksdagen sedan 2010 för Göteborg, Dalarna och Kronoberg. Ja, jag vet inte. SDs lista för riksdagskandidater inför valet var i stort sett densamma för hela landet. Varför är det så och vilka konsekvenser vore det här då? Ja, de har ju sagt saker som inte var lämpliga då enligt partistyrelsen då. Och det kan ju vara så att då kanske de tycker saker som är lite mer regional och inte så nationell karaktär. Och då ska det liksom hållas ner kanske. Mm. Det verkar inte så bra. Det verkar rent av dumt alltså. Och man kan ju tänka sig då att en sån så att säga, företeelse som Västernorrland, då kan man ju tycka då med Sundsvall eller Kalkutta. Ja, kan ju vara viktig alltså, ur till och med ett internationellt perspektiv. Mm, och då vill man få partiledningen alltså uppvisa en viss följsamhet i den delen och inte tillvarata de intressen som finns lokalt alltså. Mm, och lite fult kanske rent ut sagt på så vis. Mm, det verkar nästan så. Ja, som sagt, ja, statsvetare Niklas Bolin har länge följt SD. Han menar att det handlar om en styrning från partiets sida och det går väl inte att förneka kanske. Man vill ha kontroll på vilka som blir valda. SD har ju haft en del problem med folk som inte har följt partilinjen eller sagt saker som inte varit så lämpliga. Ja, och många säkrar upp partiledare, men Sverigedemokraterna är ju inte ensamma om det här. Och det är liksom ett system som sitter på något vis. Är det bra eller? Kanske man inte ska ha val på det här sättet. Kanske man ska ha, varför har de andra tätare mellan valen och väljer bara hälften av besättningen åt gången? Det är ju vanligt. Alltså man gör de här mellanårsvalen som det som kommer nu i november den 3 alltså i USA. Mm. Inte det konstigt? Ja, jag vet inte. Mm, det är många partier som sätter upp exempelvis partiledarna på alla listor för att säkra att just den här kommer in då. Men SD har gått lite längre på det här området, konstaterar Bolin, och lägger inga vidare demokratiska aspekter på det här såklart, för han är ju statsvetare inom Stockholmsbyråkratin, så han ger ju fan i det naturligtvis alltså. Mm, mm. Det är ju en liten tankeväckare kanske sådär. Mm. Mm, Jomsoffan kör på alltså, och Alex Schulman, han tycker inte det var något vidare idag i Dagens Nyheter. Nej, nej, vi tar, kommer tillbaka till det, det gör vi. Men först som sist, eller jag säga, men, först i alla fall. Ni ska ha det absolut största av tack för er delaktighet i det här. Jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt som grundar sig på en amerikansk stingoperation. Och det börjar väl bli lite tunnsått på leden, i alla fall på nätet nu i olika forum, med sådana som faktiskt håller fast vid de här klassiska villfarelserna, så att det har en stor betydelse eller spelar någon som helst roll, kanske man till och med ska dra det till att säga vad ja, partiföreträdare säger i olika sammanhang. Det moderna kriget är ju vad det är, och de beståndsdelarna som det består av, det är vad det är. Och det får man ju faktiskt komma ihåg i det här läget också nu, att det går ut på folkbildning, alltså det går ut på att skapa den här bilden människor ska förstå. Det hade aldrig gått att gripa Hillary Clinton och köra iväg henne till, alltså nej, det går inte. Det fanns inget, alltså, inget opinionsbildningsklimat som var på något som helst vis moget för det. Utan folk hade varit lika, ja, ska vi säga, trögfattade eller sådär. Som de var då. Det är skillnaden som avgör nu alltså. Det handlar om att människor måste utvecklas som individer. För det är bara då samhället kan utvecklas. Det låter som en klyscha. Men det är faktiskt icke desto mindre den verklighet som vi har att rätta oss efter. Ingenting annat.
Men som sagt, det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och som vanligt att ni hakar på underpoddar och så vidare. Och Stensson har en del kul grejer på gång. Alltså. Det kan jag faktiskt hålla fram i det här. Och ja, vad ska man säga, det blir ju inte lättare för den djupa staten i det här. När han kommer med sin blygsamhet, ska vi väl säga då. Ja, ja, det är trevligt, trevligt, trevligt faktiskt. Det måste jag säga. Ja, och vi har ju lite problem med det här med läckagen i olika sammanhang. Och de här läckagen som ökar i svenskt vatten, de här ledningarna och minskar på danskt vatten. Ja, då vet vi ju liksom, det är lureläcka och det där och som kommer och går, alltså som lite det flytande nästan, alltså det där är lite udda faktiskt. Och vi kommer tillbaka till det också här, och den här gasläckan, Nord Stream 2 i svenska ekonomisk zon ökar på nytt med den svenska kustbevakningen. Myndigheten skriver att det mindre gasutläppet är nuläget i cirka 30 meter i diameter. Och de har ingen förklaring till varför läckaget minskat snabbare på danskt ekonomiskt område. Mm. Vad är det där egentligen? Vi kommer strax tillbaka till det. En kriminalroman av Camilla Läckberg kanske tyckte Leonard var en bra grej. Och det vet jag inte om jag tycker var... Det var lite göteborgskt nästan, va? Var det inte det? Ja... Och den har ju aldrig varit i drift heller. Den var ju trycksatt, som man bara. Ja. Det är konstigt det där alltså. Mm. Ja. Tänk att man inte har tänkt på det där när man konstruerar den där. Mm, eller vad man nu har konstruerat för någonting. Med vilket syfte. Det lär vi bli varse vad det här är för någonting. Helt säkert. Ja, och historiens vingslag är ju vad de är nu, och ja, vad ska vi säga egentligen då, att idag höll domstolen den första förhandlingen om fallet att erkänna blockaden av Leningrad som ett folkmord på det dåvarande sovjetiska folket, och skadorna på Leningrad från den nazistiska blockaden uppskattas till 35,3 biljoner rubel vid nuvarande växelkurs. Och det totala antalet offer överstiger de tidigare kända officiella uppgifterna med 1,5 gång och är minst 1 093 842 personer. Detta tillkännagavs av åklagaren Viktor Melnik under den första rättegångsdagen då. Och om att erkänna blockaden av Leningrad som folkmord på det sovjetiska folket. Han noterar också att militära formationer från Belgien, Italien, Spanien, Nederländerna, Norge och Finland deltog i blockaden tillsammans med ockupationsstyrkorna i Tyskland. De där har ju någonting gemensamt alltså. Allihopa. Det har de. Mm. Vi kan säga att det sammanfattas väl enklast med ordet stor investornärvaro. Mm. På något vis, va? Och sett ur perspektivet av det moderna kriget och dess beståndsdelar. Aj, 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 aj. Mm. Vad var det han sa där, han Eisenhower? Om det militärutsedda komplexet. Mm. Vi kommer tillbaka till det också, för det är dags nu att människor måste tänka efter lite grann på vilken eller vilket ska vara det främsta syftet med ett lands militärindustri. Det är lite grann som det här med legosoldater alltså. Det är ju det. Det är lite grann som med det. Mm. De följer plånboken helt enkelt. Krigar för det som betalar sig bäst. Och det är jag inte alldeles övertygad om att det är sådär skitlyckat alltså. Eller? Ja, jag vet ju inte det, men jag skulle kunna tänka mig att det inte är sådär, ja, helt lyckat i alla fall. Att de helt plötsligt byter lojalitet. Mm. Som sagt, jag tror vi har pratat lite om det där också faktiskt. Men det är värt att nämna igen alltså.
Och idag är årsdagen för den här tragiska olyckan med Lars Vilks och de här två säkerhetspoliserna som dog. Mm. Och det här med, ja, hur är det med abolitionsbegreppet till exempel i den här lilla, ja, det lilla landet eller vad vi ska kalla den självständiga staten Ladonien? Hur är det med den egentligen? Vi har ju sagt att Lars Vilks han visste en massa saker i de här sammanhangen som folk i allmänhet inte har en aning om. Och det gör ju gällande någonstans att det här kan ju ha lite grann av en djupare mening och innebörd. Det hade ju inte sett bra ut om någon hade fått fingrarna på Lars Vilks och gjort någon slags konstig martyr av honom. Det hade ju blivit tämligen olyckligt. Mm. Det får man nog säga, ja. Ladonien är ju hur som helst en skulpturpark i Kullabergs naturreservat i Skåne, anlagd av konstnären Lars Vilks. Skulpturparken har utvecklats till en mikronation som den 2 juni 1996 utropades som en självständig stat. Ladonien med storleken 1 kvadratkilometer, staten har inga bofasta invånare men en drottning och många ministrar. Ladonien är en remoni, alltså en republikansk monarki. Ja, vi har ju en demokratisk monarki. Mm. Vad menar han med det egentligen? Som har både kungligheter och president. Presidenten väljs vart tredje år. Det senaste presidentvalet 2010 vanns inte av en person. Kanske vanns av en stiftelse eller vad heter det? Jag vet inte. Ja, eller något. Ja. Eller kommanditbolag kanske till och med. Och ingen kom heller tvåa. Tidigare president och vicepresident har varit Fredrik Axvik och Kikki von Hankell. Fredrik Axvik är konstminister sedan 1998 och han har förlagt en hel del av sitt konstnärskap i Ladonien. Lars Vilks är statssekreterare för Ladonien då. Ladonien har förklarat krig också mot Sverige och San Marino, alltså två stater som utropades som neutrala vid den här kongressen i Wien 1814-1815. Ni kommer ihåg att vi har berättat om det, gör ni minnesgoda lyssnare, gör ju det alltså. Det ringer en klocka fan också. Det är något visst med det där neutrala. Ja, om inte annat om man har ett militärindustriellt komplex så är det bra att ha neutrala. Ja. Och det kan ju till och med vara bra om man vill vara ledande att vara neutral. Sådär. Mm, man får ju aldrig skulden. Och redan dagen efter att Lars Vilks hade omkommit deklarerar Höganäs kommun att den omstridda träskulpturen ska bevaras. Nu har ett första steg tagits alltså. Och Krapper upp har sagt att de inte har något emot att Nimis bevaras, säger kommunalrådet Peter Sjölander, Moderaterna. Och ja, det där kan ju vara något konstigt alltså. Kan ha betydelse i framgent alltså. Mm. Hur var det egentligen med skapandet av den här sunnisekteristiska extremismen? Vem var det som låg bakom den egentligen? Mm. Vilka krafter var det egentligen? Ja, det var ju de där igen, ja. Mm. Det var ju just precis det där med arabiska upproret där 1916, va? Mm. Enandet av Saudiarabien som näste för det här av familjen Wahab och huset Saud som blev kungliga, inte Wahab alltså, de blev religiösa uttolkare i det här. Mm. Ja, lite udda får man nog nästan säga, va? Mm. Ja, ja, det kommer vad det lider alltså. Och Lars Vilks verkar nog ha varit lite smartare det här racet med madamman Carlqvist och tv-teamet på släp och drar iväg där till Pamela Geller och kanske inte fattar det här med att sunnisekteristisk extremism är en konstruktion av de kolonialväldeskrafter som de vägrar att kritisera men ändå säger sig vilja motverka. Det där är lite udda alltså. Vi vet ju alla att Björn Söder och grabbarna, de har ju legat i och gnällt på Investor väldigt mycket. Ja, krigat hårt.
Det är inte ens lite pinsamt att det amerikanska justitiedepartementet, som i sig inte är speciellt fritt från korruption, alltså, att de ska behöva ta tag i örat på Ericsson. Det är lite osnyggt, skulle man kunna säga, rent ut sagt. Det är ju lite lacho. Den här historien bygger ju, som ni vet idag, alltså, det här bygger ju på utvecklingen för det valutafinansiella, alltså det monetära systemet. Och den situation som vi nu befinner oss i är ju att det här systemet så länge är skuldmättat. Och det i sin tur för ju med sig en massa konsekvenser i form av haverier och annat som man har försökt dölja då, eller skylla på olika politiska, ja, kosmetiska åtgärder. Alltså det var ju pandemier och det är krig hit och dit och det är rasha, rasha, rasha och Putin, Putin, Putin och så vidare och så vidare. Men det här går inte, folk går inte på det här längre. Alltså. Det är ingen som tror att Vladimir Putin sprängde den där ledningen. Nej, det tror de inte. Det är ju det. Det är ju faktiskt det. Och den här Shanghai Cooperation Organization, SCO, de har tänkt sig någonting här. Alltså det ska vara nationella valutor, internationella handel, och det ska vara clearinghouses på något vis. Och det här var ju lite mer komplicerat förr i tiden. Men under andra världskriget så fanns det sådana clearinghouses, och de, ja, handhades då av naturligtvis samma gamla vanliga intressen då. Så här, det var inte annat att tala om här. Men då var inte heller valutamarknaden särskilt stor. Och den blev ju lite större sen, skulle man kunna säga, efterhand här. När dollarn då, Bretton Woods, blev världshandelsvaluta och så vidare i det här. Freeride-effekterna som kom som en konsekvens av att andra länder måste växla till sig dollar för att bedriva handel på råvarumarknaderna. Då blev till slut handeln med valuta blev den största marknaden på jorden. Inte det lite gulligt? Och där finns det ju massa försäkringar. Massa derivat. Det är ju inte så bra kanske, skuggbanksystemet. Det kan man säga blir lite problem när det här börjar haverera. Och det i sin tur bygger på att det finaste, finfinigaste kanske, lyxbra kapitalet, det består av skuldsedlar undertecknade av länder eller då centralbanker. Alltså det är skuldsedlar det också. Alltså det är så enskilt kontrollerade räntebelastade skulder hela vägen igenom. Jaha, vad tokigt. Men det tror jag trodde, men de har ju sagt att det inte är så. Som sagt. Det är ingen lätt uppgift att få styr på det här. Och göra det till någon form av mjuk, ordnad övergång. Men det är ju själva syftet med det här som bedrivs nu alltså. Och samtidigt ska man då exponera den djupa staten och sen ska man då lagföra de här parallellt med införandet av ett nytt system. Och det håller den här SCO-organisationen alltså på med. Och ja, färdkartan för den gradvisa ökningen av andelen nationella valutor i ömsesidiga uppgörelser som antogs vid SCO-toppmötet i Samarkand anger tydligt alla stadier. Alltså det här, den här processen kommer inte att ske accelererande, men avsikten är alltså allvarligt menad. Och den ryska presidentens sändebud uppmärksammade det faktum att Rysslands finansministerium och centralbanken tillsammans med VEB, RF, deltog i utvecklingen av färdplanen och de tänker fortsätta det här arbetet. Och någonstans är det också så här att folk måste förstå det här när det gäller pengarna. Precis som de måste förstå det här med det militärindustriella komplexet. Man kan alltså inte ha ett enskilt nyttomaximeringsintresse till, ja, så att säga, ledande handläggare för försvarsindustrin, för då kommer det här vinstmaximeringsintresset förr eller senare att gå ut över den strategiska operativa militära förmågan.
De vill tjäna sina pengar hellre än vad de ser till den här förmågan. Det är bara så. Det är liksom, deras verksamhet syftar till att generera vinst till ägarna. Och är det någon som inte tror mig så kan man titta liksom, ja, vinstmaximering och aktiebolagslagen och sådär. Det är inte skitsvårt. Det är det inte. Absolut inte. Ja, som Kakimov sa, färdplanen utarbetades inte från början utan med hänsyn till den erfarenhet som finns i bilaterala förbindelser. Och till exempel använder Ryssland och Kina intensivt rubeln och yuan i bilateral handel. Och har man datorer till sånt här, då behöver man inte ha någon valutamarknad, och redan där försvinner en abnorm volym med finansiellt belastande handel. Det är liksom inget skapande av något realvärde att handla med pengar. Alltså det förstod man för väldigt, väldigt, väldigt länge sedan alltså. Men gemene man är inte så intresserad av den typen av mera komplexa resonemang. Och blir därför nöd och tvungen till att finna sig i att hela tiden hamna i utförsbacken alltså. Mm. Det är ju bara så. Och nu är det lite grisigt helt enkelt. Nu är det lite grisigt alltså. Och ja, som tidigare är SEO-medlemsstaterna ekonomier i stor utsträckning bundna till världsvalutan. Så långt går det inte att komma ifrån den än så länge alltså. Och SEOs medlemsländer är Kina, Indien, Kazakstan, Kirgistan, Ryssland, Pakistan, Tadzjikistan och Uzbekistan. Och så finns det ett antal till som har anmält intresse för det här då. Och ja, det är inte så där som man läser om det jättemycket i svenska medier. Och det beror ju på någonting. Alltså Sveriges roll i det här banksystemet med internationella regleringsbanken och de här Baselkommittéerna som styr all bankreglering. Ja, det har ju den historia det har alltså. Det är inte så mycket mer med den saken alltså. Nej, faktiskt inte alltså. Och NATO har skickat ett underrättelsemeddelande till medlemsländerna som varnar för att mobiliseringen av den ryska atomubåten K-329 Belgorod, som bär kärnvapenmissilen Poseidon, även känd som apokalypsens vapen, rapporterar italienska Repubblica. NATO fruktar att Belgorod nu kommer att testa Poseidon supertorpeden, en projektil som kan färdas upp till 10 000 kilometer under vattnet och sedan explodera nära kusten, vilket sätter igång en radioaktiv tsunami som kan förstöra städer som New York eller Los Angeles. Det är sant, den här gången förväntas testet ske utan kärnstridsspets. Ja. Att USA aktiverat ett satellitnätverk för att spåra torpeder av temperaturen som genereras av torpederna när de aktiveras, men inte kan upptäcka dem under vattnet alltså. Hur var det där med röd oktober? Kommer du ihåg det? Den här filmen alltså. Den med Sean Connery som fartygschefen där. Mm. Ja, just det. Hur var det? Så den där politiska officeren där, han Ivan Putin, ja. Och vad var prylen med den här båten då? Den här tyfonbåten. Det var framdrivningen va? Den gick ju inte så där snabbt som den här torpeden, som inte går att försvaras mot på det sättet under vattnet. Det är ju liksom svårt. Mm. Den går ju liksom inte och det finns inte prestanda på motmedlen för det helt enkelt. Men den gick ju tyst den där istället, så den kunde ju smyga sig upp på den amerikanska kusten var tanken. Och det hade ju, som vi sa då när vi pratade om det senast, att det hade ju haft ett mummiga effekter helt enkelt för den djupa statens vidkommande och smyga upp den där då. För det var ju inte så att Sovjetunionen precis saknade infiltration i statsledningen, så var det inte. Det var lite korrumperat, det var man ju pigg på att torgföra i väst alltså, att den här verksamheten som man bedrev i Sovjetunionen var så jävla rutten och korrumperad och folk mådde skit och så vidare. Det fick vi lära oss. Men vilka var det som hade korrumperat då? Det sa man ju aldrig riktigt. Menar man på allvar då att de västerländska underrättelsetjänsterna underlät att göra det på något vis?
det tror jag inte på allvar faktiskt. Jag tror de tog uppgiften på större allvar än så alltså. Mm. Och ja, vem vet, kanske de var redan tidigt ute på den bollen. Kanske man förstod att man skulle göra det direkt alltså. Och till och med ställa till den här sovjetfesten alltså. Mm. De var korrumperade från dag ett alltså. Ja, Lenin han levde ju inte så länge i det här sammanhanget. Han bestämde ju inte i princip mer än 2 år. Och på slutet där så hade han ju lyckats signa på där den här... Just det, den där ja. Mm. Vad hette den? Det var något Sykes-Picot-avtal va? Eller doktrin. Mm. Där Frankrike föredrog att man skulle härska genom söndring. Längs den sovjetiska gränsen. Tsarerna ville ju inte ha det där alls liksom. Man ville inte ha några konfliktzoner på gränsen. Konstigt va? Mm. Det var ju märkligt. Just det. Mm. Ja, man kanske hade satt liksom så lite press på olika valda delar av sovjetstaten redan från dag ett alltså. Mm. Det plundrades i alla fall lite grann. Det fanns någon Villa Kassman som... Och där satt ju den här Kassman och han och hon tanterna Kollontaj har väl också inblandade där va? Mm. Och de här ursprungliga revolutionärerna, det var väl inte så många som blev kvar. Hon var väl lite i Europa när det kom till Sverige i alla fall va? Mm. Och Stalin hade ju förvisso Kassman som sommarnöje under andra världskriget. Men det talade man inte så mycket om faktiskt av någon anledning. Nej, mycket konstigt men där också. Ja, man vet ju inte. Och som sagt, liknelsen då med den här filmatiseringen av Tom Clancys roman, alltså Red October. The Hunt of Red October, The Hunt for Red October, kanske snarast. Ja... Det är ju vad det är liksom. Och vad sa Donald Trump? Vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal till dess att... Mm. Jag undrar hur det är med den här radioaktiviteten egentligen. Ja, radioaktiv tsunami. Mm-hmm. Inte vätebomber då, det är uranbomber. Jaha, vad konstigt. Varför då? Det har ju bara funnits 2 uranbomber som har smält. Och sen har allt annat varit vätebomber. Jaha. Och då är det inte så snack, då är det inte så mycket radioaktivitet att tala om knappt. Men det där är märkligt alltså. För tidningarna har gjort en insats där kanske. Den mediala opinionsbildningen kan det spela roll. Kan det vara en del av det här hela tiden? En del av det moderna krigets största del kanske informationshanteringen. Jo men det kan vara så alltså. Det ska inte helt... Nej, jag vet att jag ska tjata och sådär. Ja, att ni har fattat det där. Ja. Ja, men det är bra. Det är jättebra faktiskt. Och ja, de som sagt testar den här torpeden då. Och det är ju klart att om du, amerikanska befolkningen, får höra talas om det och förstår liksom att vi kan inte... Ja... Bara sitta och strunta i allting längre. Och det kan inte den amerikanska befolkningen heller. Och om det nu börjar dyka upp sådana där prylar på brokvisten. Det blir ju tokigt. Men jag tror inte heller att det är så att säga så man ska se. Om det skulle vara ett real case då, eller om man ska uttrycka det som. Så skulle man nog dra på de här tektoniska plattorna i närheten av San Francisco där istället. Hade nog varit bättre att få lite rörelse på jordskorpan. Mm. Det skulle ställa till mer förödelse. Samma sak om man skulle gissa på England till exempel. Så skulle man ju förmodligen se till att det kom in en stor våg i engelska kanalen. Mm. Då skulle det bli väldigt dåligt med torra gator i London. Mm. Tänka sig. Mm. De här Arctic Sea-grejerna alltså. Vi är fortfarande inte säkra på var de är någonstans. Det är ingen som har tänkt på att använda dem. Kan det vara möjligt? Vi får se vad det där är helt enkelt. Jaha, och ja, svenska bankers smutsiga oljeaffärer. Skandal alltså. Officiellt jobbar svenska banker för klimatets bästa, såklart.
men i verkligheten satsar stora pengar i oljebolag i Arktis. Skandal, anser en expert här. Aftonbladet konstaterar med hänvisning till Fair Finance Guide och i samarbete med Naturskyddsföreningen och Greenpeace, en ny nordisk rapport är på gång, alltså, att svenska storbanker bara under de senaste 2 åren sammanlagt investerat 43 miljarder kronor i bolag som utvinner olja i det extremt klimatkänsliga Arktis. I Arktis smälter isarna medan företag i oljeindustrin, däribland Norge, banar väg för nya oljefält, däribland i Barents hav. Och det är inte bara kritiker inom miljörörelsen som rasar, alltså. Och Aftonbladet berättar att Internationella energirådet krävt ett omedelbart stopp för nya oljekällor för att Parismålet ska nås och hotet om en klimatkatastrof undanröjas. Och man tar vad man har, som Kajsa Warg sa. Alltså man spelar med den här smällen då som kommer från det här. Och så vinner man över den och sen så gör den bort sig själv helt enkelt och visar sig. Ja, det bidde ingenting av det där. Och vi har ju redan pratat om det här med klimatet, och de här metangasen från de här ledningarna och så vidare. Och, ja, de flesta börjar se liksom att det fan Svante Arrhenius, Agnes Wold och Greta liksom. Gretis. Ja, så går omkring i, ja, morsan och farsan går i antifa-tröjor. Ja, ja, ja. Men det är lite over the top ändå, får man ju säga. Det får man ju säga. Ja, det är skandal att svenska banker fortsätter att stoppa in pengar i den här otroligt klimatskadliga verksamheten när vi befinner oss mitt i en akut klimatkris. Alltså. Dessutom i ett så miljökänsligt område som Arktis, där en olycka kan få förödande konsekvenser för djurlivet och den biologiska mångfalden, säger Jakob König, sakkunnig på Fair Finance Guide, som startat ett upprop mot bankerna till Aftonbladet. SCB följt och Nordea är de svenska storbanker som ger oljebolagen verksamma i Arktis mest finansiellt stöd, framgår det då. Handelsbanken har tagit beslut om att upphöra med finansiering av de bolag som utvinner olja och gas i Arktis. Ja, jag vet inte. SCB, är det någon koppling till Investor där kanske? Jag vet inte. Ja, Sverige och banker är inblandade hela tiden alltså. Det är konstigt. Det är lite underligt nästan. Vad beror det på, tror jag? Jag vet inte. Det är som det är, kort sagt. Det beror på någonting. Vad kan det vara? Jaha, och vad ska man säga? Det här svenska rättssystemet som gör allt det här möjligt. Det är ju någonting som internationella samfundet som motverkar den djupa staten har noterat för länge, länge sedan. Alltså. Ja. De minnesgoda har väl till och med koll på det här med Wienkongressen. Det är ju liksom samma intressen hela tiden. Det går runt, det går runt, det går runt. Det är en makalös manick alltså. Så är det ju. Och ubåtsräddningsfartyg på plats vid läckorna, rapporterar SvD idag alltså. Och det gäller ubåtsräddningsfarkosten, eller fartyget Belos, som är en, ja, det är ett gammalt supply ship då, eller så vill man ska säga, till oljeborrplattformar som inköptes. Den här inköptes då på, vad kan det vara, 90-talet eller nog. Det är det. Så det där var ju liksom en speciell pryl alltså. Hon har ett sånt system, alltså sån här, ja, vad ska man säga, propellerna står neråt så här, man kan ändra stigningen på propellerna hela tiden, så hon kan ligga då i en, om man lägger den då på GPSen då, så håller den så på metern när då i den här jättestor dyn, eller tung dyning alltså in i oceanen alltså, så ligger hon ändå still alltså. Och det är bra om man ska ha så att säga någonting nere i, ja, så att säga, snören eller så. Ja, som till exempel en URF. Släppa ner den så den kommer upp ungefär på samma ställe. En ubåtsräddningsfarkost. Ja, i Belos där så är det inte helt osannolikt att URFen är där också. Hon har nämligen en jättestor kran där som
man har, ja, jag vet inte, friserat prestandan på helt enkelt. Jag vet inte varför man gjorde så kanske. Men det var inte bara för att lyfta bogvisir i alla fall, det är helt säkert. Så är det ju. Alltså. Han är byggd i Håga industriområden, den här kranen. Med truck och drar. Farbror Leffe. Det där är lite speciellt får man säga. Verkar som att det här har varit med om en del och verkar liksom, ja. Försvarsmakten har även varit på plats sen i lördags alltså då. Och kustbevakningen leder arbetet, men vi är där och stödjer dem med olika fartyg. Vi kommenterar inte hur många eller vilka fartyg vi är där med, men vi går ut med att vi är på plats med fartyget Belo som är till för att rädda personal på ubåtar samt avancerade dykuppdrag, säger Jimmy Adamsson som är kommunikationschef på marinen. Ja, båten som är specialutrustad för uppdraget har en personal med expertis på ubåtsräddning samt avancerade dykuppdrag. Varför de är på plats med just Belos vill Adamsson inte kommentera. Hon har ju tryckkammare och sånt där ombord också. Vad då för liksom? Ska de lyfta upp saker eller ska de, vad ska de göra liksom? Eller ska de, finns det folk där nere eller vad är det som är frågan om? Det är ju jättekonstigt alltså. Och sen har ju naturligtvis sådana här fjärrstyrda anordningar då som man kan använda till olika dykuppdrag. Det har de ju också. Urfen är, ja den var orange och vit senast jag såg den i alla fall. Men jag kan måla om den för att, jag vet inte. Sådär. Och ja, där ute. I anslutning till de här fanns det ju någon, fanns det inte någon sån här gammal någon konstig stenbetongformation på botten där också någonstans, var det inte så? Ja, för mig det alltså ändå, men det blev inget av det där tror jag när de började dyka på det här på något vis. Det var liksom det rann ut liksom, inte bara i sanden. Kanske Östersjöns botten. Ja, ja. Och man har bett då att ja, flera fartyg ändrar kurs då. Det handlar om fritidsbåtar och handelsfartyg. Och ifall vi har avvisat militära fartyg känner jag, vi kan inte kommentera då, säger Mattias Lindholm, presstalesperson. Och ryssarna har ju sagt att de måste ha tillstånd alltså. För och vänta och vänta på tillstånden i det här. Och Nord Stream skriver på sin hemsida att de har för avsikt att börja bedöma skadorna på rörledningen så snart de får nödvändiga officiella tillstånd. Alltså. Men enligt en expert som TT pratar med så tyder mycket på att det inte behövs något tillstånd. Nej. Nej. Hur var det där? Kan hela den här skiten var... De har väl inte lagt in en massa bevakningsutrustning kring ledningen? När de har byggt det här. Själva? Nej. Det har de inte gjort. Jag tror inte faktiskt. Ingen kan ju förbjuda någon att vara på svensk ekonomisk zon. Det råder inte heller någon juridisk skillnad mellan botten och havsytan. Sverige har dock vissa rättigheter, men de kan inte förbjuda någon, säger Said Mahmoudi, professor i internationell rätt vid Stockholms universitet. Mahmoudi tror istället det handlar om ett missförstånd. Jag fick intrycket förra veckan att Kustbevakningen och Sjöfartsverket framställt sig som om de bestämde över området, och det kan ju inte uteslutas att man genom det här har givit signaler liksom sådär, men varför vill man vara där själv först då från svensk sida, hålla på till och med tagit dit Bel och så rent av kanske Urfen också. Ja, det är ju sådär om det här är någonting, och det hävdar ju ryssarna att det är. Ja, kan det vara så att det ska sopas igen någonting? Ja. Man vet ju inte. Nej. Man vet ju inte det. Udda. Ja, eller hur? Och när man delar den här
artikeln då från Svenska Dagbladet. Tror det eller ej vad Facebook gör för någonting. Då pratar man då, det här kommer ju den här granskningsprylen upp. Alltså då kommer det upp då att resultaten av första rundan av presidentvalet då i Brasilien med Bolsonaro där. Ja, konstigt alltså. Man går liksom ut med från västerländska opinionsbildningsmedia att det går skitdåligt för Bolsonaro. Samtidigt går Donald Trump ut och säger att man måste absolut rösta på Bolsonaro där. Det är röd oktober nu. Nu är det många sugar som kommer tappas. Så är det. Inte våra. Nej. Så enkelt är det bara. När verkligheten knackar på dörren kommer ljuset vara obevekligt alltså i de här sammanhangen. Och den här konstiga betongklumpen, att den skulle bara passera. Nej, jag vet fan alltså. Det här har varit igång länge. Och dömd för Alexandermordet släpps från fängelse. Det där är lite udda pryl alltså, den här Andreas Axelsson och Tony Olsson då. Numera Byström och Jackie Arklöv. Och det var väl någonting med vapen från destruktionen var, någonstans va, som inte riktigt var så där destruerade som de kanske borde. I det där. Och det där gick ju aldrig riktigt klart. Men det blev inte någonting av det heller lite grann. Och sen var det ju det där Olssons donna där va. Hon jobbade i flottan också. Ja. Just det. Det gjorde hon ja. Så var det ju. Ja, det var ju som det var med den saken. Men det där fick aldrig sin liksom nöjaktiga på den. Det vart liksom lite märkligt på något vis. Alltså. Det var den där Norén-pjäsen och rymningen från Hall. Och det var en jävla soppa på det där. Alltså. Udda. Riktigt udda var det. Och de bladen i historieboken får man nog säga inte är färdigskrivna heller. Alltså, ja. Som sagt, tingsrätten släpper, eller man har då tingsrätten skriver sitt beslut att Axelsson ångrar morden här då och det som hände var en oerhörd tragedi, men han ångrar att han överhuvudtaget fanns med i sammanhanget. Han tar ansvar för sin del i händelserna i Alexander och för brotten som begicks där. Han är en annan person idag med andra värderingar än vad han hade då, skrivit tingsrätten. Och fine om det är så alltså. Men man ska ha riktigt klart för sig att det där fick aldrig sitt rätta ljus från verkligheten. Så var det också alltså. Så var det helt jävla säkert. Men det är kanske inte någon så där våldsamt intresserad av idag, men det är nog mer viktigt än man tror helt enkelt. Jaha. Och det här med skjuta budbäraren i Sverige är ju liksom lite standardmodellen helt enkelt, när man inte vill acceptera verkligheten för vad den är egentligen. Det är många som får klä skott för helt tokiga saker. Och så har det alltid varit i det här landet. Det är svenskt. Men nu är det slut med det helt enkelt. Ja, och historiens vingslag, de viner som den niosvansade kattens dans på befolkningens rygg i vad som nu komma skall alltså. Och ja, pisken som kittlar inte heller deras feta nackar. Nej. Det är inte de som ror, nej. Så är det ju inte. Nej. Svensken Svante Pääbo får årets Nobelpris i medicin eller fysiologi då. Meddelar Nobelpriskommittén, Nobelkommittén då.
Svante Pääbo är född 55 och är biolog specialiserad på evolutionär genetik. Svensk forskare alltså. Ett jubel utbröt i salen när Thomas Perlman, sekreterare i Nobelkommittén för fysiologi och medicin, läste upp Svante Pääbos namn. Han tilldelas priser för hans upptäckt rörande utdöda homininers arvsmassa och människans evolution. Och genom banbrytande forskning åstadkom Svante Pääbo vad ingen trodde var möjligt. Kartläggningen av arvsmassan från neandertalare, en utdöd släkting, till nu levande människor, skriver Nobelförsamlingen. Nobelförsamlingen lyfter även fram Pääbos fynd gällande korsningar mellan Homo sapiens och våra utdöda släktingar efter migrationen från Afrika för omkring 70 000 år sedan. Genflödet från utdöda människoformer som lämnat spår hos nu levande människor utanför Afrika har visats ha fysiologisk betydelse bland annat för människors försvar mot infektioner, skriver man. Även Pääbos pappa Sune Bergström var Nobelpristagare i medicin. Han tilldelas pris 82. Enligt Nobelförsamlingen har Pääbos upptäckt skapat ett helt nytt forskningsfält. Paleogenomik. Aha, se där ja. Hans kartläggning av arvsmassa från utdöda neandertalare och Denisova har gett oss helt nya förutsättningar för att förstå den genetiska grunden för vad som gör oss alla unikt mänskliga, står i pressmeddelandet. Thomas Perlman, sekreterare i Nobelförsamlingen, fick tag på pristagaren Svante Pääbo i hans nuvarande hemstad Leipzig när han var mycket glad, helt enkelt, säger Perlman. Och han frågade om han fick berätta det här för sin fru och jag sa att det går ju bra. Han var mycket glad över det här priset, säger Perlman. Svante Pääbo är sedan 97 då chef för avdelningen för evolutionär genetik vid Max Planck-institutet. Det är väl det gamla Kaiser Wilhelm-institutet det som finansierades av Rockefeller då på uppdrag av gossarna Investor där och vars då, ja, den här församlingen där, den här föreståndaren Ernst Rudin, han skrev ju det som blev, ja, nazisternas rasideologiska, ja, lilla bibel alltså. Det var ju så. Och det där, den rasbiologiska institutionen där, den hade en förlaga som låg i Uppsala där, ja. Så var det också. Maja Hagerman, Det rena landet. En bok som är bra att läsa i de här sammanhangen. Och vi hade ju Retzius och Montelius och det här gänget. Ja. Herman Lundborg också såklart. Ja, ja. Det är ju som sagt alltså. Han var i alla fall mellan 2003 och 2015 gästprofessor vid Uppsala universitet såklart. Pääbo nådde en bredare publik 14 när han sommarpratade i P1. Han är medlem av Kungliga Vetenskapsakademin och utnämndes 2007 av Time till en av världens mest inflytelserika personer. Över 800 nomineringar till priset hade kommit in från vetenskapssamhället. Beslutet fattades av de 50 ledamöterna som sitter i Nobelförsamlingen vid Karolinska institutet. Där satt Felice Meitner en gång i tiden också, om jag inte missminner mig helt. Var det inte så? Ja, jag vet inte. Vad ska man säga? Det är ju lite eljest. Evolutionär genetik var jag. Ja. Det är dags att införa raser, menar de, eller? Men det här med filosofin kring det, jag vet inte. Är det filosofiska genier där egentligen? Finns det överhuvudtaget någon filosofisk aspekt? Är moral någonting som spelar någon roll? Spelar känslor någon roll i livet? Jag vet inte om jag tycker det är särskilt roligt att sitta och ställa de retoriska frågorna här. Alltså, men man undrar ju egentligen hur jävla billigt kan det bli. Alltså. Ja. Glädje och sorg. Ett liv utan glädje, ett liv utan sorg. Ja. Ja. Verkar ju trevligt. Och det ena kan inte finnas utan det andra. Det är ju för jävla märkligt det här alltså. Det är det.
Och jag blir, man blir liksom, eller jag blir i alla fall smått illa berörd över att folk inte liksom reflekterar lite över vad fan är detta. Men nu kan man väl säga så här också. Frågan är väl om man ska säga, är det liksom Nobelpriser då som sådant, är det kanske någonting som egentligen borde ligga varmt hos, eller varmt om hjärtat hos samhällsnyttan då? Verkar det här vara det egentligen? Det här vetenskapssamhället då, det har inte alls på något vis alltså haft en, ens en anstrykning av att verka främst för enskilda nyttomaximering. Ingen alls i hela historien. Ja, det vet ju bara det här med vaccinfrågor och annat. Det är ju klart, det är ju... Ja. Ja, hur är det här egentligen? Man blir lite osäker faktiskt. Det, ja. Och ja, det här är ju väldigt krispiga saker det här helt enkelt. Och Umeå är väl Umeå då i alla fall. Sådär, ändå. Och ja, det där är nog... Det finns en del att ta tag i de där sammanhangen och inte sällan handlar det om enskild nyttomaximering i bakgrunden faktiskt. Ja, som sagt, och många vill ju då att det här ska vara något helt romantiskt, det här med genealogin då. Eller genealogin, ja. Mm. Det är ju lite så alltså. Det måste finnas något oförklarat. Det kan inte vara så enkelt som att vi måste ta ansvar för våra egna liv och vår egen utveckling som individer. Så enkelt får det inte vara. Nej, det måste vara liksom något övergripande och större hela tiden. Vad sägs om alltet? Är inte det stort nog? Mm. Naturen. Lagarna. Mm. Ja, det är nog som det är faktiskt där. Jaha, och den ryska utländska underrättelsetjänsten då, SVR kallas den idag, kallade explosionerna på Nord Streams rörledningar som ledde till oöverträffad skada på Europas huvudsakliga gasförsörjningsledning för en internationell terrordåd och tillåtet att det kollektiva västvärlden döljer de riktiga förövarna här. Det verkar ju fräckt alltså. Och säga något sånt alltså. Ett av de svenska marinens fartyg hade alltså besökt rörledningsområdet. Minst ett fartyg alltså, är det nog, ja. I Nord Stream 1 och 2 i Östersjöområdet. Bara några dagar före läckorna som Ryssland kallade ett resultat av statligt sponsrad terrorism alltså. Dagens Nyhet är en av landets ledande tidningar. Det här är alltså i ryska Sputnik. En av landets ledande dagstidningar använder en kommersiell tjänst för att spåra fartygets rörelser med hjälp av signaler från så kallade AIS-sändare. Där alltså, det är som en transponder alltså, som visar fartygets plats men kan stängas av vid behov alltså. Enligt tidningen befann sig marinens fartyg i området från torsdag till lördag 22 till 24 september. Det går man ju med på alltså från svenska flottans sida eller svenska marinens sida. Läckorna upptäcktes först måndagen den 26 september. Dagens Nyheter rapporterar att fartyget under torsdagen befann sig på den norra platsen där tre läckor senare upptäcktes. AIS-sändaren såg ut att ha stängts av sedan men slogs på igen när fartyget dök upp i det södra området där ytterligare en gasläcka senare upptäcktes. Den svenska marinen bekräftade att fartyget hade befunnit sig i området och utfört, som man sa då, sjöövervakning alltså. Ja, sådär. Och men avböjde alltså att kommentera syftet med hänvisning till strikt sekretess alltså. Ryssland kallade det en statsterrorism utan motstycke i ett tal till nationen på fredagen tillägnade de fyra nya regionerna nya regionernas inträde i ryska federationen. Anklagade president Vladimir Putin anglosaxarna för att sabotera rörledningarna för att förstöra Europas energiinfrastruktur. Och vi kallar ju det här, vi kunde inte hålla på med det där begreppet djupa staten, det gick inte hem, så man fick kalla det för anglosionistiska
gänget eller ligan eller banditen eller sådär liksom i början. Ett tag fick man till och med ta med Rothschild och allting för det skulle bli något gehör överhuvudtaget. Då. Till slut får man ju alltså renodla det här, då kommer man ju fram till då, vad det här är för någonting. Liksom att, och det var på den tiden var det liksom ingen idé att börja chattra. Man gjorde några, sådär, några försök sådär, men det var... Ja. En hel del försök faktiskt med, så här, med den moderna krigets beståndsdelar och det är mycket som det var inte moget helt enkelt, det var lite överskattat från min sida helt enkelt, ja men det vet ni ungefär och man får väl nästan tillstå att det här ser ut att skorpa till sig lite för svenskt vidkommande i all egentlig mening alltså så. Och det får nog nästan antas ligga sig i farans riktning att det ska nog exponeras vad det här är för någonting på riktigt nu alltså. Ja, det är speciellt alltså. Och man får väl i någon mening också anse då att nu har det gått för långt alltså. Och det har väl varit meningen hela tiden också. Så att det ska gå så här långt och det kommer gå ännu längre. Och kollapsen blir ju förmodligen inte så liten då. Med hänsyn taget till hur man spelar upp den inrikespolitiska utvecklingen heller. Men det är kanske ingen höjdare alltså att Jomshof sitter på juridiken. Och ordförande för utrikesutskottet hyllar Biden. Jomshof börjar med någonting som man förmodligen inte hade kommit på själv. Alltså med det här med positiv särbehandling, det är ju liksom inte så bra för lika behandling. Och man skulle ju kanske önska då att de här minoriteterna förstod att det här kommer missgynna dem på sikt. Det kommer bara leda till att de får alla emot sig, alla övriga. För folk kommer genomskåda det här med tiden. Och då kan man väl säga att det är otacksamt då för då Jomshof och börja vara torgförare det här. Så är det ju. Men det är så man har valt att lägga upp det här. Det spretar åt alla jävla möjliga håll helt enkelt. Och ovanpå det så har man toppstyrt hela organisationen. Och har samma riksdagslista över hela landet. Ja, det är ju lovande alltså, det måste man säga. I ljuset av att Sverige blir exponerat som den bärande delen av den djupa staten. Som är en skock globalister som pysslar med globalism. Som SD aldrig har sagt ett kritiskt ord om. Som är alltså en angelägenhet till och med för det korrumperade amerikanska justitiedepartementet. Jag vet inte om det här ser jävligt lovande ut ur ett sånt gammalt traditionellt perspektiv. Det gör det ju inte naturligtvis. Men ur ett perspektiv av vad som ska komma så är det naturligtvis extremt bra. Så är det ju. Och som sagt, det här med banker är ju fantastiskt alltså. Och nu visar det sig då att spargrisen då och Göran Perssons ex-bank hjälper företag att slippa skatt. Ålandsbanken, där Göran Persson tidigare satt i styrelsen och var stor aktieägare, hjälper företag att slippa svensk skatt. Avslöjandet gör Dagens Industri, vars reporter erbjuds ett skattepaket till ett pris motsvarande 300 000 kronor. Swedbanks styrelseordförande Göran Persson, tidigare statsminister, var styrelseledamot mot Ålandsbanken 2015-2019 och fick då ta del av stora aktieutdelningar utöver egna aktieklipp från banken. I Dagens Industri berättar tidigare anställda på Skatteverket att de hjälper svenska företagare med utlandsflytt och tillsammans med Ålandsbanken mynnar ut i att entreprenörerna inte behöver betala någon vinstskatt i Sverige. Portugal i all ära, men Spanien är svenskarnas favorit. Skulle jag vilja säga.
Det är fastland, det är enkelt och det är god mat och dryck, säger Stefan Thomsson, tidigare anställd på Skatteverket och delägare i Global Tax Sweden till Dagens Industri alltså. Och eftersom då de här människorna på Skatteverket gör som de gör, så kan man ju undra lite grann om när börjar de göra som de gör då? De var helt lojala ända fram till den dagen de klev ut genom dörren. Ursäkta mig, men jag tror inte det. Nej. De hade nog så att säga gjort en liten marknadsresearch innan. Och med det sagt så, ja, då är det ju som det är, helt enkelt. Ja, av Ålandsbanken får företag råd att överföra vinsten från försäljningen av sina rörelser till holdingbolag på Cypern med bulvaner i styrelsen, skriver det. Vinsten läggs i träda med diskretionär kapitalförvaltning. I ett räkneexempel som redovisas resulterar det i sänkt skatt med 25% då, eller 5 miljoner på någon given summa här. Och ja, det är ju så att säga, flyttade till just de här länderna vi pratar om, så blir det ingen skatt, säger Ålandsbankens rådgivare enligt Dagens Industri, som berättar om att fler aktörer medverkar på mötet från Ålandsbanken och tidigare verksamma vid Skatteverket. Alltså, ja. Senare när DI kontaktar Ålandsbanken är det officiella beskedet att banken inte erbjuder någon skattefri företagsexit. Jaha. Ja, det där är ju fantastiskt, det måste man ju säga. Det måste man ju säga. Och Göran Persson hette ju en gång en Vasafogde, och det är väl sådär alltså. Jaha, och uppgifter då kommer då från Marcus Oskarsson då, och det får man ju i dagens läge i alla fall rapportera och berätta om. Alltså, för Marcus är ju inte utan att han, ja, han ska ju vara en trumpet. Han är. Och nu konstaterar man då att en SD-profil ska jobba med kungen då på Marcus Oskarssons sida. Och det är ingen vilken SD-profil som helst, utan det är nämligen monetärmekanikbjörne som är i farten. Alltså han som tror att en minskad penningmängd, det är ingenting som påverkar den ekonomiska aktiviteten. Det spelar ingen roll alltså. Det är jättebra om det inte finns några skulder. Ja, men det finns på, det är, jag tror ni har sett det alltså, när jag intervjuar Björn Söder för Nya Tider, och det är klart att han har kanske lärt sig det där sen då, efter det lite grann i alla fall, men han ger ingen tydlig indikation på att så är fallet i alla fall nu, och som sagt, han ska vara då, ja, SD-toppen Björn Söder kommer ta plats som ordinarie ledamot i utrikesnämnden. Beskedet väntas bli officiellt i början av veckan, erfar Aftonbladet. Totalt finns det 18 ledamöter i utrikesnämnden, varav 9 är ordinarie. Björn Söders nya uppdrag skulle också innebära att han kommer att sitta eller jobba bredvid kung Carl den 16 augusti, som är ordförande i nämnden. Alltså de hanterar krigsfrågor. Då undrar vi då, eller Bill då, om man ska vara sån och jävlas lite med Uppsala då. Bill och Bull alltså. Krigsfrågor, sa Bill då, som en del i det moderna kriget, sa Bull då. Bull heter väl egentligen Durham kanske egentligen då, sådär, i det här. Det får man fundera lite på det där faktiskt. Och jag vet inte om någon som har den så att säga intellektuella höjden vid det tillfället i vart fall, när det gäller monetärmekanik alltså. Jag vet inte, krigsfrågor är det liksom. Och, men det är möjligt alltså, han är ett geopolitiskt strategiskt snille alltså, tror jag. Och speciellt när det gäller krig, alltså kan jag tänka mig att han är väldigt, han verkar väldigt sån alltså. Eller inte. Jag vet inte alltså. Ja, utrikesnämnden hanterar även frågor om kris och krig. Alltså mötena äger i regel rum på Kungliga slottet alltså. Och den här nämnden präglas av stor sekretess och arbetar med känsliga frågor kopplade till Sveriges relationer till andra länder och stater alltså. Och i det fallet så måste man väl nästan säga så här, återigen, vi kommer ner till det här, antingen handlar, eller finns den djupa staten eller så finns den inte liksom, det är vad som är.
Och jag vet inte om Björn Söder har skrik i lungorna ur sig i den delen i alla fall. Men han kanske tänker göra det nu då, när han får liksom chansen. Ja, tala klarspråk då, eller hur är det tänkt här? Ja, vi får väl se det då i så fall. Men om folkbildningsinsatserna helt plötsligt skjuter en djävulsk fart alltså. Ja, ja, vi lär ju få se det. Och Björn Söder var fram till förra veckan påtänkt som Sverigedemokraternas förslag till talman då, men slogs sedermera ut av partikollegan Julia Kronlid, som alla har sett i olika sammanhang. Och inte ens hennes släkting, som är då mer eller mindre ett troll på nätet då. Ja, alltså vill hålla med henne i något som helst sammanhang. Alltså, ja, här Kronlid, hon, ja, men sådär alltså. Och någonting som enligt uppgift i Aftonbladet gjorde Söder rasande, och som kommenterade beskedet med att han upplevde det som att partiet hade spottat honom i ansiktet. Björn Söder och jag har varit vänner i 12 år inom politiken, och jag har väldigt stor respekt för honom. Sen hur de inre diskussionerna har varit i partiet, det är inget jag vill gå in på eller kommentera, sa Kronlid då till tidningarna om frågan då. Och ja, utrikesnämnden får löpande information från regeringen om landets utrikespolitiska förhållanden. Vid krig eller fara för krig är nämndens roll extra betydelsefull. Alltså varför tar man upp det här nu överhuvudtaget då? Ja, det kan man ju undra. Det är utrikesnämndens ledamöter tillsammans med statsministern som fattar beslut om att krigsdelegationen ska ersätta riksdagen om det är fara för krig alltså. För ett beslut krävs att statsministern och 6 av nämndens ledamöter röstar för det, förklarar Sveriges riksdag på sin hemsida. Möjlighet för oppositionen alltså. Under den föregående mandatperioden har flera partiledare suttit med som ordinarie ledamöter. Bland annat har Ebba Busch, Jimmy Åkesson, Nooshi Dadgostar, Per Bolund, Ulf Kristersson och Annie Lööf. Att en regering är skyldig att hålla nämnden informerad om utrikespolitiska förhållanden fyller också syftet att oppositionen ska få möjlighet att kunna påverka utrikespolitiska beslut. Och eftersom man flaggar upp det här nu då från Marcus Oskarssons sida, så får vi nog anta att det ligger lite i farans riktning att det kommer någon form av situation längs vägens sträckning nu framgent. Mm. Och det är ju det där, vem är det egentligen som bestämmer i det här? Och varför ska man ha en sån där krigsdelegation för? Mm. Det kanske man inte behöver då någon, vad ska man säga, regering kanske. Det var ju 2 veckor på sig då. Mm. Och behöver man inte ens ha någon samlingsregering, man kan faktiskt ha en krigsdelegation då. Ja, skulle kunna vara så. Det klickar ju lite i så här. Lite så gör man. Jag vet inte. Vi ska inte utesluta det, för den här typen av uppgifter i medierna och kanske framförallt från en sån som Marcus Oskarsson i det här läget just nu. Mm. Det är vad det är. Det är vad det är. Och ni kan vara helt säkra på att den planerande sidan, alltså framtidsplanerande sidan inom ramen för det här folkbildningsprojektet då, även har geofensat och samlat in specialdata på en uppsjö med personer. Så är det också. Mm. Och även Gollum spelar ju en roll alltså. Nu sa jag ju inte, även om frisyren är tämligen likt och lite mentalt galhygge sådär alltså. Mm. Och då behöver man inte bara liksom, inte bara monetärmekanik här i världen, vet du. Nej. Det finns ju annat viktigt också, som fotboll. Eller så. Mm. Ja, jag vet inte riktigt. Han är härstammar från Kristianstad, tror jag. Sådär. Eller så. Jaha, och ja, det är liksom viktigt att hålla blicken liksom lyftad nu här alltså. Vad är det som sker? Vad gör de för någonting? Varför gör de så där? Mm. Vad menar de? Ja, det där kan ju inte stämma. Vad helvete ska de med ubåtsräddningsfarkost eller alltså personalräddningskapacitet till där ute? Ja, kranjäveln är ju stor och stark. Alltså, det är den största och starkaste vi har, som vi kan flytta på det sättet i alla fall. Men vad fan ska man med den till alltså? Det är verkligt alltså.
Konstigt alltså. Och det här med brasilianska valet har vi tagit upp alltså. Och varför kör Facebook ut det där alltså? Ja. Ja, är det för att kanske visa att Facebook och Facebooks aktievärde går bra alltså? Och Donald Trump har inget förvärvsbolag. Man vet ju inte egentligen hur det här funkar. Alltså, det är konstigt alltså. Och ja, det var nog Donald Trump eller Vladimir Putin som fuskade. Och ja, det är konstigt alltihopa alltså. Och man kan säga så här. Att Cervenka alltså, grindvaktarnas grindvakt, han är nog glad för att det här är över alltså, i den meningen. Det finns ingen, det moderna kriget är vad det är, men nu är det bara, en krig. Det finns ingen praktisk kamp kvar i det här. Skuldmättnaden är vad den är och den kan man inte göra någonting åt. De hittar inga anledningar till skuldmättnaden utom att systemet har varit dysfunktionellt redan från start och alltid har gått ut bara på en enda sak, nämligen sin egen inneboende funktion och karaktär, att göra allt färre människor allt rikare på allt fler människors bekostnad. Inte exakt kärnfysik, helt enkelt. Räntekomponenten gör den enskilt kontrollerade räntekomponenten gör tillväxtkravet ovillkorligt på en ändlig planet. Ja, det är jättesvårt. Hur kunde det bli så här? Det var väl svårt. Och konstigt att man har en global regleringsbank. Ja, vad kan det här bero på? Och i slutändan handlar det ändå om att uppriktigt söka förlåtelse. Och utan bortförklaringar och försvar. Och ja, Cervenka eller Marcus Oscarsson eller något sånt här. De är ju liksom inte unika på minsta vis i det sammanhanget. Det är de inte. Det är bara så. Och Cervenka skriver så här: förbered dig på ett fattigt Sverige som ni inte trodde fanns. Från Svenska låginkomstförbundet hördes inte ett knyst eftersom det inte existerar. Googla på skitår 22 och borde hamna högt upp. Kalla krigets vindar biter i ansiktet. I Italien har Mussolinis arvtagare tagit makten och i USA härjar storm. En storm som får nu under om CNN lyckas komma över tv-rättigheterna till Gamla testamentet. Men det finns de som riktar blickarna mot andra mer akuta problem, som en läsare som hörde av sig om listan över svenska miljardärer. Hög tid för en renovering av katalogen, ansåg brevskrivaren. Ett ty årets börsnedgång har raderat ut vissa förmögenheter. Avsändaren stirrar på denna tragedi i vitögat och ja, som medlem i en av landets rikaste klaner som förlorat miljarder i raset. Ja, och sånt kan förstås svida ordentligt, men det är ändå förhållandevis liten fjol som ska fram. Det aktuella hushållet har åtminstone ett handfull miljarder kvar alltså. Och den överblåna svenska spabadsklassen beklagar sig i pressen över att behöva komma iväg till Lidl för första gången. Andra har aldrig lämnat stället. 91, senaste inflationen var lika hög som idag, hade 7,3% av svenskarna en så kallad låg ekonomisk standard enligt Statistiska centralbyrån. 2020 var siffran 14,7%. Med undantag för 2019, den högsta nivån sedan mätningarna började på 70-talet alltså. Och det här är ju liksom, nu är det över som sagt. Det här är ingenting annat än vad det är. Det här kommer inte att bli någonting annat än vad vi sagt skulle bli. Så är det också. Och det handlar om att få människor att förstå. Det är bara så. Det är inget annat. Och vad ska man säga? Det sägs att Ramzan Kadyrov skickar sina söner till Ukraina. Och man får väl säga att det kan ju möjligtvis vara sant alltså. Och ja, han hävdar då att det är dags för dem att bevisa sin, ja, värdighet som människor helt enkelt. Mm.
Och det är väl kanske rätt så dramatiskt skulle jag säga. Och i någon mån så inskärper väl det allvaret i situationen när man drar till sådana grejer i opinionsbildningen då. Och ja, som sagt, det är dramatik alltså nu. Och det måste bli dramatik. Och svensken måste upp på tå på ett sätt som gör att han väljer att agera i tanken främst. Mm. Det är skillnad nu den här gången. Nu är det allvar alltså. Ja, vi får väl se hur fattigt det måste bli så att säga innan människor reagerar. Men det är den vägen det kommer gå alltså. Systemet som sådant går inte att rädda. Det kan ni bara glömma. Och det här med att Kina inför tidsskatt på pengarna. Ja, faktiskt. Såklart de gör. Om syftet med det allmänna betalningsmedel ska vara att underlätta arbetsdelning alltså. Och det sker genom handel. Ja. Då ska väl inte de flesta använda det här som en lagerhållningsenhet av värde. Det fungerar ju inte. Då får man ju lagra i värden som inte behöver interferera med funktionen för arbetsdelning. Det är ju liksom, det är två olika saker alltså. Arbetsdelning är att man kan byta varor och tjänster med varandra så här alltså. Det är ju så. Mm. Och det sker genom handeln. Men det kan liksom inte vara, sen får inte handeln i sig heller bli något självändamål. Och i synnerhet då inte handeln med pengar. Det är ju hål i huvudet, det är hål i hålet i huvudet liksom. Det är ju så alltså. Då är det korsdrag åt båda håll helt enkelt. Ja, sådär. Och ja, stackars Andreas Cervenka. Och det får man väl, ja, säga om man vill om sådär. Men ja, och som sagt, den här ubåten blåser man ju upp som, ja, apokalypsens paladin alltså. Och jag vet faktiskt, om jag ska vara ärlig, om jag har aldrig hört talas om någon annan som använder det ordet. Ja, kanske förresten Monty Python gjorde det någon gång. Ja, men ändå alltså. Ja. Och som sagt, det där är ju vad det är. Och det här har man då, den här artikeln då som är angående den här ubåten i det sammanhanget, det får man väl ta lite, för det alltid när de börjar så att säga recitera vapenprestanda. Ja, men hej och hå liksom. Överraskningsmomentet som militär doktrin, tack. Mm. Det där blir lite löjligt alltså. Man kan inte göra så och tro att någon som fattar något tror på en sen. Det är helt omöjligt. Det där är kalanka, så in i helvete. Jaha, och det här med skuldmättnad som sagt var. Det här med digital valuta och Kina då kommer med, ja, så att säga, utgångsdatum på tillgodohavandet på kontot alltså. Mm. Ja, hur ska man annars förhindra att folk hamstra pengar? Det är ju det. De får hamstra någonting annat. Pepparkakor eller guldtackor eller tulpaner eller vad de vill. Men det kan inte vara pengar i alla fall. Det går inte. Nej. Då har vi samma soppa igen. Mm. Så det är rätt mycket som måste värderas om. Och det kan man ju, ja, tycka vad man vill om. Men det är så i alla fall då.
Jaha, Swedbank tycker nu att amorteringskraven bör pausas och för att underlätta för hushåll anpassas till högre ränteläget bör amorteringskraven pausas, säger Andreas Wallström, prognoschef på Swedbank. Och vi kan väl gå igenom eller hålla en timmes låda om det där då och om man nu tycker det är intressant, och det tycker vi väl inte är så jätte, det är helt intellektuellt dött det här alltså. Alltså om likviditetsomfattningen hos, eller den disponibla likviditeten hos familjen börjar bli ifrågasatt på grund av ett höjt ränteläge. Mm. Då återstår ju inte så mycket, då måste man ju öka då, som vi brukar säga då, kredittiderna går mot oändligheten, och kredittiderna med amorteringsfria lån, ja, de har ju en tendens att bli lite längre då, kan man säga. Mm. Och det verkar nästan som att vi har sagt det tillräckligt många gånger för att folk ska förstå att det här är ju liksom vad det är nu, och det här som man håller på med hos det politiska etablissemanget, det kallas för marionettteater och är bara bortom löjeväckande. Och egentligen så undrar man ju snart, vad fan är det de kan förutom att ljuga flytande? Det verkar inte vara så mycket mer alltså. Nej, faktiskt. Och i den meningen så kan man ju kanske undra om rekryteringsgrunderna för att hamna i politisk adel kanske är föredömliga, eller är de något annat, tror jag. Ja, om man ska se det till för allmänhetens bästa, eller allmännyttan, eller befolkningens bästa, ja, då lär det vara vad det är, helt enkelt. Och det kan man väl kanske tycka vad man vill om också. Men som sagt, det är upp till oss själva alltså. Och vi har väl gjort lite grann om det här med skuldmättnad nu, vill jag påstå. Och man kan titta på det här klippet på YouTube. Skuldmättnad förklarar, det nog ett av de kortaste klippen som finns att uppbringa på jordklotet om just den. Nu är inte det så svårt eftersom det inte finns så många klipp om det då. Så det är inte särskilt märkvärdigt egentligen. Och ja, det här med Ukraina är ju liksom, ja, en tragisk historia som jag sagt skulle komma. En annan tragisk historia, det är tråkiga besked om årets julfirande då. Enligt Marcus Oskarsson så ska det bli väldigt mörkt på många platser i landet. Man ska inte få julbelysningen tänd alltså. Och då tänker man att nu kommer de fan att fatta. Nej, ändå alltså. Men ja, det måste ju liksom bli lite så här nu. Och släck hoppbackarna då, tycker man då. Falubor och elkostnader som kommuner borde, ja, som sagt, ja, stängda ishallar kanske. Skulle kunna vara något. Ja, det vet man ju inte faktiskt vad det här ska bli. Och vi la upp en bild om rörlighet i axellederna. Vad fan gjorde vi det för? Därför att det där med rörlighet i axellederna alltså, det är det stora problemet vid åldrandet i västvärlden. Det är det stora problemet i resten av världen också. Men man kan nog säga att västvärldens befolkningar har en allt mer växande puckelrygg. Och det beror inte på överdriven rörlighet i axellederna, det är helt säkert. Puckelryggiga människor är väldigt dåliga på ryggsim, till exempel. Mm. Inte ens simmare är sådär superrörliga i axlarna som man skulle kunna tänka sig. Gymnaster har en bra tendens i alla fall. Mm. Och behålla rörligheten. Det handlar om då, alltså säga, romboidernas muskler under skuldblad. Det handlar om trapsen då, eller trapeziusmuskeln. Så det blir liksom myoser i de där. Det blir inflammationer. De där växer. Det är ju lite sådär. Vi har ju tendens att stretcha baklänges också. Sådär. Vi töjer alltid ut. Så vi borde faktiskt trycka ihop ibland också. Mm. Det är ju så. Det är ju slaglängden som gills. Det måste gå åt båda håll. Mm. Som sagt. Ja. Det där ska man kunna, eller där kan man hålla låda om hur länge som helst. Men jag har
ja, valt att nu börjar vi lite åt det hållet helt enkelt. För det är viktigt, mycket viktigare än man tror alltså. Och i generationer, höll jag på att säga, har det varit stökigt i Iran. Men å andra sidan, man kan säga så här nu när en hel generation revolterar mot den iranska regimen, så måste man ju ändå säga, vet de verkligen om då? Känner de till det här med Mossadegh? 1953. Var det Ajax det? Eller ja, det var det, va? Eller var det Kono? Ja, Ajax var det. Ja. Samma gamla vanliga gäng. Gör revolution. Sätter dit schahen. 79 fick han gå. Då satte man dit Muller. Lyfte man på skäggen mot Muller. Under Muller så är det Made in City of London. Inget nytt under solen. Nej. Så, ja. När man från Irans sida nu säger att man kommer inte lyckas destabilisera Iran genom att sätta grupper mot varandra, så vet man nog ungefär vad man pratar om. Men frågan är vad den yngre generationen vet i de sammanhangen. Det är väl lite grann så. Det är ju lite så. Ja, de protesterade pekar ut en utländsk regering som upprätthåller dysfunktionella politiska system i andra länder så att den kan manipulera dem till sin fördel och sätter in proxymiliser som utsätter våld från Bagdad till Beirut mot dem som reser sig i opposition mot Irans mörka världsbild. Jag vet inte. Omvärlden har inte riktigt kommit fram då till Sverige i den frågan ännu. Det är ju så. Helt enkelt. Det tar lite tid här. Och den amerikanska militärens rekrytering där, det går inte så där alltså. Och man hade då, ja, 15 000 soldater eller 25% under sitt rekryteringsmål, bekräftar tjänstemän nu alltså. Ja, det var ju lite sådär halvdåligt kanske. Som sagt, och det kan man väl se som ett tecken på då att folkbildningen faktiskt biter nu. Det är inte så många som tror på det här på det viset alltså. Och som sagt, det här med värdelagringskapaciteten och Kina, alltså det här i betalningsmedlet, det är vad det är helt enkelt. Och det här med att ta det direkt hit och säga så här, vi måste ju ha transparens i det här systemet och vi måste ha en stat som är en stat, det vill säga vi befolkningen. Det är vad vi måste ha. Och så måste det här vara transparent så det går att se. Men det är ju det där att folk vill ju inte liksom, de vill ju skydda sitt liksom sådär, och vi får väl se vilken tid det tar. Men, och det är ungefär som det här med SEO där. Det kommer att ta tid alltså, det här går inte direkt alltså. Och som sagt, Bull Durham, alltså, eller John Durham som han heter egentligen då, han håller ju på med de här utredningarna av vad FBI sysslar med, amerikanska justitiedepartementet och det här. Och det verkar vara, verkar ju ha växt något fruktansvärt mycket alltså. Och sen sker den här utvecklingen då parallellt med Nord Stream och så vidare. Det rör på sig Iran. Taiwan. Ukraina. Numera 4 delstater mindre helt enkelt. Det är ju fantastiskt alltså. Ja, vi får väl se alltså. Och Göran Persson, ja, han är ju som han är alltså. Och ja, en spargris kan man väl säga om man vill vara lite snäll då. Och avskaffa lag om diskriminering eftersom den exkluderar. Det här med positiv särbehandling är ju liksom rena skämtet. Och att Jomshof är tvungen att ta upp det här nu. Ja, samtidigt sitter polarna där i då, ja, utrikesnämnden. Och hylla Joe Biden. Som är senildement så det räcker. Och mindre populär än någonsin. Ja. Jag vet inte om det här blir jävligt bra alltså. Jo, det blir jävligt bra, men ja. Det blir inte så mycket kvar av det gamla. Faktiskt. Ja. Som sagt. Och då, ja, fler företag som har fått pandemistöd går i konkurs. Alltså.
verkligheten är väl den att det här med vad är liksom ett företag för någonting och vad är, vilken verksamhet är egentligen berättigad i förhållande till vad liksom. Mm. Hur mycket finansiell belastning ska en verksamhet tillåtas innebära för samhället? Mm. Jag vet inte, det där måste man ha lite klart för sig. Årets valrörelse får rekordlågt betyg och det är väldigt olyckligt och förtroendet för det här systemet blir ju liksom inget bättre av att man redovisar sådana här grejer och gör om det idag. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl bara liksom att konstatera att det här skiter sig till musik nu alltså. Det är det. Svensk diplomat försöker ställa Putin inför rätta då. Och det där är ju någonting så pinsamt så det liknar ingenting helt enkelt. Och svensk toppdiplomat har skrivit ett förslag till FN, en resolution som syftar till att ställa Vladimir Putin inför rätta då, inför domstol och en krigstribunal då. Och den här Hasse Korell då har ju varit med i den här svängen rätt länge. Och man får väl tänka lite grann så här att man får ju vara lite försiktig då alltså. I förhållande till vad man önskar i det här läget. Det känns ju som att det skulle kunna bli lite olyckligt om det här med i en geofensad miljö liksom. Och som sagt, det olagliga anfallskriget och krigsbrotten i Ukraina bedöms som mycket begränsade. Även Philip Sands då, professor i internationell rätt vid University College i London då, har varit inne på att det kanske skulle behövas en ny form av domstol för att kunna väcka åtal för aggressionen mot Ukraina. ICC har dock en lucka eftersom dess jurisdiktion ännu inte sträcker sig till brottet aggression som begås på Ukrainas territorium. Varför inte skapa en dedikerad internationellt brottmålsdomstol för att utreda Putin och hans medhjälpare för detta brott, skriver han i en artikel på ULCs hemsida. Ja, även om det förekommit fällande domar mot ryska soldater för krigsbrott i Ukraina är det viktigt för framtida domar att redan nu ta hänsyn till befälskedjan och huruvida en ledare godkänt ett illdåd aktivt såväl som passivt. Det menar Hugh Williams från Human Rights Watch, en organisation som specialiseras på att samla bevis för krigsförbrytelser. Och ja, befälhavare bör inse att underlåtenhet att vidta åtgärder mot mord och våldtäkt kan göra dem till personligen ansvariga för krigsförbrytelser som är en fråga om kommandoansvar, säger han till organisationens hemsida. Och det där är naturligtvis rena nyset alltså. Det, ja, men det, samtidigt är det inte det, därför att man får väl tänka sig då att det kanske är till och med så, på så vis att man från rysk sida tycker det här är en ganska bra idé. Mm. Vi har nämligen på fötterna i alla de här frågorna. Vi har lagt ner en enorm tid och energi på att se till att täcka upp allt sånt här. Mm. Och då om de här företeelserna ändå de facto existerar, då är det någon annan. Och vem kan det då vara? Mm. Och om man då klarlägger befälskedjan i det, ja, då är det ju lite som det är med den saken. Ah. Då är det ju helt annorlunda. Mm. Så det skulle man nog kunna säga skulle kunna utgöra ett kvalificerat exempel på när man ska akta sig för att önska sådana där saker. Mm. Om man inte är väldigt säker på att man inte själv sitter på rätt sida av staketet. Ja, ja. Det där är ju lite intressant, måste man ju säga. Och ja, det där är ju lite väsen om det då. Och det är fantastiskt såklart alltså. Det får man ju fan med säga alltså. Och som sagt, ja, jag tror att det där kommer ju ganska så säkert och inom kort i alla fall att bli uppfattat som fan, det där är farligt alltså. Det där vill vi inte ha. Så om man inte lyckas stoppa det där på en gång nu, och det där, så kommer några kommer ju tycka att, liksom, att det är en bra idé alltså. Så. Och det är för sent då om det hinner gå så långt alltså. Ja.
vad ska man säga? Ja. Den ryska marinen kan område där Nord Streams gasledningar sprängdes utan och innan, säger tidigare överstelöjtnanten Rolf Lindén till Expressen. Alltså de gömde sig i det sprängda området. Alltså, ja, på den tiden så här. Ja. Och det här med vad menar de egentligen i tidningarna när de försöker hålla på så här? Vad är det de försöker skapa för opinion? Mm. Hur krattar de manegen, åt vilket håll helt enkelt? Som sagt, det är vad det är det här. Och hög nivå eller låg nivå beror på hur man ser det alltså. Och ja, det är bara att mala på. Och den här djupa staten, finns den ens? Alltså? Eller är det någonting som vi har fått på hjärnhinnorna alltså? Och vi kan liksom inte bara sluta tjata om den. Det är inget viktigt i och för sig. Men, ja, jag vet inte. Vi får väl se alltså. Och påven har visst paus nu från sin nya krislam och kärnvapenopinionsbildar istället nu. Och han vädjar till Putin och Zelensky i alla fall att de inte ska hålla på och bråka med kärnvapen och sådana här prylar. Mm. Ja, ja. Det kan man ju göra då. Och som sagt, porrstjärnen lämnade utan arbete under syfilisutbrott då. Och ja, vad tråkig historia för dem då. Mm. Så, jag vet inte. Det är speciellt alltså. Och ex-CIA-chef förut säger då att NATO skulle tvärnita ryska styrkor alltså. Det skulle bara bli rena promenadseger. Mm. Jag vet, är det seriöst det där eller? Jag är inte så säker på att jag tycker det faktiskt. Jag är nästan lite mer inne på att det där går ut på att tala om för människor i allmänhet att det här är ett jävla gycklarspel. Alltså. Och David Petraeus är ju liksom ingen höjdare på det sättet moraliskt. Man kan säga så här, han vet ju hur man ljuger och skäl och bedrar helt enkelt. Så. Och det kan han mycket väl göra nu också då. Så här. Och han vet minsann hur man skulle hämnas om Ryssland använde kärnvapen i Ukraina. Och ja, jag vet inte. Var inte Petraeus någonstans med Carl Bildt någon gång kanske? Eller var det inte han? Jag tror det var han faktiskt. Och han erbjöd inga detaljer om det här skulle gå till alltså. Och ja. Ja. Det är lite sådär, så folk måste ju snart börja ifrågasätta. Och det kryper bara närmare. Det blir bara allt mer uppenbart. För var sekund som går nu helt enkelt. Och jag tror inte någon missar det här alltså. På det viset alltså. Och ja, som sagt, Donald Trumps popularitet sveper över världen, säger då en medlem i den tyska församlingen som stiftar lagar alltså. Mm. Ja, och Tyskland, vad har de gjort egentligen? Det är konstigt. Som sagt, alltså, det är mycket märkligt. Alltså. Ja, och efter det här valet, mellanårsvalet, så kommer det ju bli jävligt annorlunda, milt uttryck, och fram till dess kommer det också bli annorlunda. Ja. Och då måste saker sitta på plats alltså. Då kan man inte låta den djupa staten ha handlingsfrihet i Ryssland och Kina efter mellanårsvalet. Nej. Det går inte. Och det verkar som att man begraver sjöminer i Ryssland alltså. Konstigt. Ja. Som sagt, det här med att förstöra vapen, det verkar också vara en speciell grej. Det här med vårt födoämnesintag, hur vi äter, vilka födoämnen lämpar sig för den mänskliga metabolismen överhuvudtaget. Hur är det liksom med det här NPU-värdet, alltså nettoproteinutnyttjande? Är det en hög halt? Är det alena saliggörande som protein i grönsaker och insekter? Det
Det är där shit liksom. Jag undrar varför det är konstigt att vi vart som vi vart eller blev som vi blev då. Att inte, ja, vi består av samma sak liksom. Det där är konstigt. Konstigt som fan att inte naturen går där. På något vis. Och ja, det är högnivåsamtal mellan USA och Israel nu alltså. Och man är bekymrad över då det kinesiska inflytandet i de här sammanhangen. Då undrar vi vän av ordningen, kanske det är de här pengarna som Joe Bidens familj har fått av kineserna. Borde det vara en anledning till oro kanske? Eller vet inte Israel om det här? Det gör de nog. Så det kryper på och det blir bara allt mer anspänt allting. Och ja, och USA kommer alltså sanktionera länder som då, ja, stödjer den här Ukraina-annekteringen då som har gjorts då. Mm. Det där är ju lite märkligt också. Mm. Ja, vad kan det här landa i egentligen? Ja. Och ja, bankeffekt anyone please liksom. Och under våren 2021 kilades det 400 meter långa fraktfartyg Ever Given då fast på tvären i Suezkanalen och hindrade alla andra fartyg från att passera under flera dagar. Haveriutredningen är fortfarande inte offentlig, men nya analyser pekar på att faktorer som kan ha legat bakom olyckan, bland annat Ever Given, ökade hastigheten i kanalen. Det finns många orsaker till att Ever Given gick på grund och blockerade Suezkanalen under 6 dagar våren 21. Både kanalmyndigheten och skeppets ägare framhåller den hårda vinden och skeppets hastighet som orsaket till att skeppet gick på grund. Enligt skeppets ägare berodde fartökningen på att lotsarnas instruktioner, medan kanalmyndigheten lägger skulden på skeppets kapten. Alltså. Ja. Fartygsinspektören Francesco Morelli har studerat Ever Givens färd genom Suezkanalen jämfört med det lika stora fartyget Cosco Galaxy som passerade kanalen precis innan i samma blåst. I klippet ovan förklarar man då hur det här gått till. Och, ja, när ett fartyg som Ever Given befinner sig närmare den ena banken gör en hydrodynamisk effekt att det sugs närmare den banken. Fenomenet kallas bankeffekt och ökar med fartygets hastighet. Ja, det är ju lite udda alltså. Mm. Jag vet ju inte riktigt. Vad kan det där vara för någonting? Och ja, men hon kanske hade en styrman som gav order om fullt styrbord, fullt babord och fullt styrbord igen liksom. Och så sagt, ja. Det är ju lite konstigt alltså. Det kanske var en riggad fastkörning i den meningen. Mm. Varför gjorde man så där då? Mm. Där kan man fråga sig. Oh. Undrar om det är svensk inblandning i det där. Och frågan är ju nu, alltså, klarar den svenska befolkningen att förstå att krigsmaterielindustrin måste verka för allas bästa? Klarar de av det? Eller klarar de inte av det? Det vet man ju inte riktigt. Sådär. Och som vi brukar säga, den gamla generalen närstående säger allt så här: om befolkningen förstod svängdörrarna mellan generalstabsgården och försvarsindustrin ser ut, ja, då skulle allt se helt annorlunda ut. Det skulle inte någonting av det här finnas till alltså. Det där är ju lite, ja, sådär. Och hur skulle folket reagera då, frågar någon då. Och det, om de förstod hur verkligheten ser ut, att det här är rätt så korrumperat, ja, då kanske de skulle sitta kvar på arslet och glo då, eller? Det vet man ju inte. Det kanske inte finns någonting någonsin som kommer få dem att resa sig upp och göra någonting överhuvudtaget, utan de kommer svälta ihjäl som kor på halmen. Ja, då kanske det, jag vet inte, men jag tror inte det. Jag tror inte alla är funtade på det viset faktiskt. Det är många är ju det sådana som ställer frågan naturligtvis. Det är ju klart. De är ju mer inne på den linjen. Annars ställer man ju inte den frågan. Om man nu fattar att det här är genomruttet, då försöker man väl göra någonting åt det. Ja, och innan man kan göra någonting åt det så måste man ha, ja, just det, opinionen med sig. Just det, det är det handlar om. I en tillräcklig omfattning. 3% drar med sig, 17% som drar med sig, 80% och sen var det mål. Punkt. Ja, som sagt.
Ja, man kan till och med skriva sådana smarta saker som, ja, vem var det som sa svenska folket har stor vinning på krigsmateriel, så varför klaga? Ja, det kan man ju fråga sig faktiskt. Det är ju faktiskt bra alltså. Och Norge, Danmark och Tyskland har gått samman för att köpa artilleripjäser för 1 miljard norska kronor och donera dem här till Ukraina, rapporterar norska TV2. Och de har stort behov av det här i sitt försvarskrig mot Ryssland. Allt mer behöver köpas loss från industrin. Och nu går vi tillsammans om ett sånt köp, säger den norska försvarsministern Björn Arild Gram. Alltså. Ja, vad ska vi säga? Vi kan väl säga att politisk medvetandegörande metod alltså, och vem ska den här försvarsindustrin egentligen gynna främst då? Ja, om nu länderna börjar hamna i ofredssituation själv och sen har man gått samman och tagit i anspråk alla eller den fulla industrikapaciteten för det här, då kan ju inte länderna köpa någonting, då får de ge den till Ukraina och betala för det också. Ja. Men alltså, man måste visa det på många sätt tydligen, för människor vill liksom inte se det där riktigt, att det är nog ingen bra idé, och det här med det är bra med privata banker, säger man då. Ja, är det? Det har vi ju haft ett tag nu, jag vet inte om succén har varit så där enormt bra alltså. Det kanske har missförstått det där på något märkligt vis, men det känns lite grann som att det kunde ändå ha gått lite bättre alltså. Och ja, det är som sagt, det här är någonting som många måste fundera lite på nu. Och som sagt, när tryckfallseffekten har utjämnats då i de här hålen då, så håller ju vattnet inne gasen då. Men sen är det ju lite annorlunda så här. Men om man nu ska göra en sån här grej alltså, hur har man tänkt sig då? Hur ska liksom den här deformeras? Mm. Hur ska laddningarna apteras i det här? Mm. Det där är liksom, det är inte riktigt så där enkelt som alla fysiker vill göra gällande. Men okej då. Mm. Men de här som konstruerar de här anordningarna, anläggningarna. Vad tänkte de på då? De tänkte inte på det här. Ryssarna hade ingen idé om att det var en gömd ubåtar där, var det så. Mm. Undrar vad de gömde ubåtar där för. Vad gjorde de ubåtarna där? Låg de där och gömde sig bara? Ja, det kanske de gjorde. Man vet ju inte riktigt. Faktiskt alltså. Ja. Det är ju... Mm. Ja, det är lite speciellt alltså. Och rysk kritik efter reträtten, särskilt nu alltså. Och ja, man får väl tänka sig att det måste faktiskt hållas upp sånt här nu. Mm. Och sen kommer Kadyr och säger att lite kärnvapen är aldrig fel. Nej, och så skickar han dit sönerna för säkerhets skull. Ja. Men liksom, logiken är ju inte klockren så. Man måste ju vända och vrida lite på det här på något vis, verkar det, för att få ihop det. Ja. Igår så sa han att det skulle vara kärnvapen, idag så skickar han dit ungarna. Ja. Mm. Ja, om man inte är helt säker på att det här är i princip slut så ja. Mm. Men det är som sagt det där med kärnvapen. Vad är det för någonting alltså? De här strålningseffekterna. En tsunami av radioaktivitet kommer. Wow. Jaha. Jag vet inte. Ja, men alltså å andra sidan så kan man ju vara rätt säker på att när man övade såna här, hade såna ABC-övningar på den tiden, eller rättare sagt, för till och med när man gick i skolan och sådär, man skulle slänga sig under bänken och skydda mot radioaktivitet, eller man tog den gamla regnrocken till 59 där i invasionsförsvaret och slängde sig under och skydda mot radioaktiviteten. Nej, jag vet inte, alltså det är klart att det är lite som det är. Och Vladimir Putin har ju i alla fall undertecknat då fördrag om att inkludera de här 4 detta ukrainska regionerna i Ryska federationen då. Och fredagens ceremoni markerar starten på den formella processen.
och för deras anslutning. Och ja, vad ska vi säga, det är ju som det är nu här, och det blir liksom inte så mycket att diskutera kvar i den meningen heller. Och som sagt, Ålandsbanken är ju ett litet kapitel för sig med Göran Persson och den här verksamheten, ja, på Åland där, ja. Mm. Det var när han med, som hade Bill Clinton och där på besök, hade musikfestival och såna här grejer. Mm. Han har barn hemma också, vet du, på Grönland, har han inte det? Mm. Är det något jävla mönster man känner igen? Nej, inte det. Nej, jag vet inte faktiskt. Ja. Kunde rasa mot pågen, mindre bröd i förpackningen, krymflationen slår till alltså. Och ja, vad ska man säga, Nord Stream 1 har ju slutat läcka nu, tack och lov alltså, och nu är det ett stabilt tryck i ledningarna i förhållande till vattentrycket utanför, som faktiskt gör att gasen inte strömmar ur då, då. Mm. Det skulle vara någon form av balans där, kan man då teoretiskt sett tänka sig då. Mm. Ja, som sagt, vi lär bli varse om vi säger som så. Och dessutom är det då danska energistyrelsen och så vidare. Ja, det, nu är det vad det är helt enkelt. Och vi har ju en rätt så diger vecka framför oss nu. Det ska man väl ha klart för sig i det här alltså. Och ja, bränslet är verkligen Westinghouse, ja, har fabrik och faktiskt huvudkontor i Västerås alltså. Och Westinghouse blev ju alltså enda leverantör av kärnbränsle, vi kommer ihåg det, från den 3 juni alltså. Och det här kärnbränsle, vad används det till egentligen? Mm. Vad gjorde de? Det var inte något konstigt där med Tjernobyl, när sarkofagen, vad gjorde man där inne för någonting? Jag sa, vet man gjorde där inne? Ja. Och jag frågade den här snubben som sålde. Ja, just det, de här. Han sålde ju sådana där centrifuger och sånt skit i Iran. Ja, just det. Men han hade inte sålt några sådana jävla centrifuger och skit i Ukraina, sa han i alla fall. Ja, jag vet inte. Konstigt, det är konstigt. Sådär. Coolio är död alltså, och det är Gangsters Paradise. Och texten säger väl vad den säger i ljuset av verkligheten idag. Och det är väl inte så mycket att tveka om att Karn hade koll på det där, hur det nu är med den här döden alltså. Och som sagt, Ramzan Kadyrov vill alltså sätta in kärnvapen i Ukraina. Och vad är den strategiska operativa effekten av användningen av den här typen? Om man ska vara lite ärlig kan man ju säga så här, det är ju liksom ett rent trakasserivapen mot civilbefolkningen. Det är liksom ingenting annat. Så det där är ju redan nys, det spelar ju ingen som helst roll. Jag menar, motviljan mot Ryssland kommer så att säga knappast bli mindre av en... Man kan väl fråga japanerna då om de blev så jävla mycket mer entusiastiska av det där tilltaget med Hiroshima och Nagasaki. Jag är inte så säker på det faktiskt. Jag är inte så säker på det. Det är jag inte. Och ja... Det finns ju mycket att prata om, och Nigel Farage, han tycker ju om att prata, men jag vet inte. Redan då så var helt apropå i farten med Sverige fosterland, och det kan man ju faktiskt tänka på. Och det här med ankdammen, Sverige och vattenfestivalen och det här ankracet. Vad fan var det där för någonting egentligen? Små gula anker, ja. Och som sagt, amerikanerna är i Finland och övar också. Sverige och Finland har ansökt om att komma med i NATO. Recep Tayyip Erdogan är sådär inte helt imponerad hela tiden i vart fall. Så kan vi säga. Ja, med det, kära vänner, vi kan ju, ja, amerikanska marinkåren kommer i Dragsvik över och övar tillsammans med Nylands brigad och ja, det här är ju som sagt vad det är nu. Mm. Och vi kommer att få se en fantastisk tid nu. Och det gäller att hålla huvudet kallt alltså. Artig, kall och korten nära kroppen. Och ni ska som vanligt ha det allra, allra största och tack för det ni gör i det här. Ni är fantastiska. Och det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er.
Och med det så tror jag vi bryter det här nu, för det börjar bli långt. Och ja, det kan ju hända saker väldigt, väldigt snabbt nu. Alltså, för de här sakerna som vi sa tidigare, den djupa staten måste vara handlingsfrihetsbegränsad i Ryssland och i Kina i en tillräcklig omfattning när den, eller jag ska säga, processen med efter då mellanårsvalet alltså tar vid, alltså man ska förändra på allting som har stökats till, och det är alltså ett par veckor bort. Så de här par veckorna dit, det är vad det är nu, och det är Red Oktober. Och med det så vill jag önska er en trevlig måndagkväll, så hörs vi som allra senast på onsdag. Trevlig kväll.